här är en sak som går att spela tillsammans med A, tillsammans med E. Då man spelar rock eller blues så kan det ju vara så att man vill spela... Eller... E. En annan sak som man kan spela, det är ju... sak som man kan tänka på, det är ju när man spelar E och vill byta till A, så funkar det ju att göra så här. Istället för så kan man köra och sen går över till A, och sen från A kan man gå vidare åt något håll med till exempel H. Så det är en användbar sak i flera sammanhang. Eller i det här fallet till exempel så kan man ju, förutom att spela A så, så kan man också spela A så. Och om man nu tar H så kan man spela H sådär. Eller... Och om man nu vet att man kan välja att spela så eller så, så kan man ju vandra däremellan. Och här är ju en annan variant där man kan använda sådana saker, det ena eller det andra. Vandrar upp till nästa kord. Så från den till den. Men man kan också köra. Så man kan ju börja med